Om vi börjar den ändan då, vilka är våra vanligaste ormar här i Sverige? Ja, det är så enkelt, vi har bara tre stycken. Vi har tre arter. Ja, det är jättelätt. Ja. Det är vanlig snok, det är huggorm och så är det den ovanliga hasselsnoken. Det finns inte fler, vi har inte fler. Så enkelt är det. Och då ska du lära oss nu hur vi kan skilja dem åt. Om man sätter på dem här så att man liksom har lite koll i alla fall. Precis, vi kan börja med den första. Mm. Den där känner ju nästan alla till. Det är väl snoken. Det är snoken. Titta vad duktig du är. Ja, tack. Redan godkänt. Strålande. Det här är fantastiskt. Högsta betyg som sagt. Jag hoppas vi har någon som bokför. Ja. Och den här känner man ju ändå på de här klassiska gula fläckarna. Det är ju enkelt. Mm. Men nu är ju problematiken att alla snokar inte har gula fläckar. Okay. En del kan vara alltså helt svarta. Och då blir det lite värre. Mm. Men då brukar jag säga så här, då finns det ett underbart enkelt sätt. Man lägger sig ner på knä. Man ser det djupt i ögonen och då har den rund pupill. Har den rund pupill, ja, då vet vi att det är en snok. Är en snok. Ja. Då ska man inte vara ormrädd när man gör det här. Inte ett dugg. Det är ju det som är problemet. Man ska ha modet att gå ner på knä. Absolut. Men sen är det så här också att om man möter en orm ute i skogen, kanske man är ute och plockar blåbär, det är lite fuktigt, och den fort far iväg, då är det en snok. Alltså snoken, den är flyktbenägen, den drar sig fort undan. Den vill inte. Nej, den vill inte helt enkelt. Sen finns det ju alltså färgvarianter ytterligare, speciellt på Gotland. Där har de ju lite extra som sagt. Det är alltid lite speciellt med Gotland. Mm. Och där finns till exempel då sådana som har orangea och nästan lite röda fläckar bakom huvudet. Helt svarta. De kan till och med ha lite färgmönster längs sidorna. Men det är fortfarande färgvarianter av samma gamla vanliga kära snok. Okej. Så är det. Mm, jättebra, då har vi lite koll på snoken då. Den är även kallad vattensnok, va? Ja, vattensnok, ja. Och vad duktig. Ja, men du vet, jag har läst på lite kanske. Ja. Ibland så kallas den faktiskt också för tomtorm. Asså? Den höll till på tomten och det finns många historier och myter kring den här att vätten och snoken, de var bästa vänner. Så att den som hade en snok i närheten, den visste att vätten fanns där också. Så det finns massor av sånt där spännande. Men det tar vi inte nu. Nej, då tar vi och går vi vidare då. Då har vi här den där då, som folk är rädd för. Ja. En huggorm. Och ja, jag menar, är den så här enkel att se? Jag menar, då är det ju lätt. Ja, för då ser man ju, det är ju liksom här. Ja, det är zigzagbandet så sagt. Ja, det är ju liksom inga problem alls. Men sen kan man även lägga sig ner och titta den här djupt i ögonen. Därför att pupillen ser helt annorlunda ut. Mm. Den är nämligen smal. Den är smal helt enkelt som en springa, en anpassad va. Och sen har den oftast också, inte alltid, men oftast en röd skimrande nyans i ögonen. Okej. Okay. Sen, olikt snoken, så ligger den kvar. Den ligger stationärt kvar på ett ställe och där ligger den helt enkelt och bevakar sitt revir. För de här djuren, alltså både snokar och huggormar, är revirhävdande. Mm. Men den fyser inte iväg som snoken. Utan inte den... på samma sätt, va? Det är klart. Den gör väl det om den blir skrämd. Va? Men man ska inte liksom gå fram och titta och pilla och peta på den. Så är det. Och vet man att man har den där så är den nästan alltid på samma ställe. Mm. Det är ju så det är. Men som du sa, den här är ju väldigt, som vi visar nu, är ju väldigt lätt att känna igen. Men alla huggormar ser inte ut så. Nej, det är ju så. Och det är ju det som är problemet. Ja. Mm. Alla är vi olika. Bejaka mångfald och bekämpa enfald, som jag brukar säga. Det är härligt. Här har vi då ett exempel på en som är mycket, mycket mörk. Va? Och det här är klart det är svårt, men på den här bilden syns ju tydligt ögonen. Sen är ju alltså en huggorm är kompaktare, men det är ju lätt för oss att säga som tycker det är spännande att se på dem. Jag menar, en som möter någonting som ringlar ställer sig ju inte och tittar. Nej. Är den kompakt? Är huvudet lite bredare? Mm. En snok har ju så typiskt avlång form. Jag menar, en snok kan ju bli ganska så lång dessutom. Jag menar, den kan ju komma upp mot 1,5 meter maximalt. Då. Mm. En huggorm, det påstås att de har funnit något exemplar som var 104 centimeter i Härjedalen, Hälsingland, någonstans där uppe. Men tveksamt alltså, upp mot 75 centimeter. Mm. Sen är det skillnad på könen. Hanen är oftast gråare, som vi såg på den första bilden. Honan är oftast lite brunaktiga. Okay. Så det går också att se. Men de flesta kanske har någon typ av zigzagmönster. De flesta har ett zigzagmönster, så kan man se det på pupillen. Ja, nu är det väldigt få som lägger det. Om man vågar, som sagt. Ja, och så har vi en till då. Sen har vi ju en till som trasslar till det hela, och det är ju hasselsnoken. Och jag menar, jag förstår folk som ser den här och tänker, men vad är det där för någonting? Mm. Jag menar, det skulle ju lika gärna kunna vara då en brunskimrande hona. Men återigen, naturligtvis, snok. Och då vet ju du, hur är pupillen? Rund. Ja, men titta. Har vi lärt oss nu? I ormskolan. Absolut, i ormskolan. Och sen har den ju ofta lite fläckigt mönster, de här. Och, den har samma form då som en snok? Ja, lång, smal. Lång, smal, va? Mm. Undan, drar det fortsatt. Den här trivs något torrare marker. Snoken vill ju väldigt gärna hålla till i fukt, va? Och det har att göra med att snoken också gärna håller till vid komposthögar. Eller till exempel har drivit in vass och tång så det bildas alltså en hög. För där lägger snoken sina ägg. För snoken lägger ägg som någon gång i början på sommaren. Och så ligger de där under hela sommaren i den goda kompostvärmen.
och så kläcks de. Mm. Medan både hasselsnoken och huggormen föder faktiskt levande ungar. Ja, det vill säga ägghinnorna brister just när de kommer ut. Mm. Den här blir någonstans kring en, jag kan säga en 80 centimeter någonstans. Mm. Den finns i hela södra Sverige, inte småländska höglandet så mycket. Och sen upp längs Norrlandskusten lite grann. Mm. Jag vet att den finns, den är siktad uppe i min hemstad, uppe i Härnösand på Härnön som sagt. Okay. Där har man sett den, men den är sparsamt förekommande. Och när du skulle komma hit, då ville jag jättegärna att du skulle ta med dig ormar. För jag tycker de är jättefascinerande, jag är inte alls rädd. Men det vill inte du. Nej, jag vill inte det. Därför att jag tycker det. Därför att då har jag med mig kanske en majsorm eller en liknande. Som är de vanligaste, en av de vanligaste ormar vi har. Då som är husdjur helt enkelt. Va? Och då säger folk, ja, men om en sån där smiter kan jag inte komma. Och då börjar vi prata majsormar istället. Nu skulle vi koncentrera oss just kring de här. Ja, och jag får inte plocka med mig ormar in. För se, de är fridlysta. Det var det de jag ville komma in på. Jag förstår det. Du får inte plocka dem ur som helst i naturen. Så är det för vetenskapligt syfte. Söka tillstånd och då måste de tillbaka till samma ställe igen. Mm. Sen flyttar ju ormar själva. Mm. Sommartid har de ofta ett revir. Men vintertid, då kryper de ner i håligheter i marken. I Finland, kan du tänka dig, så fann man ända upp till 800 huggormar som hade samlats i en hålighet för att övervintra tillsammans. Okej, då skulle till och med jag bli rädd. Ja, det förstår men du, Ove, vad ska man göra då om man stöter på dem? Jag och en kompis var ute och promenerade nyss och då kom det en orm. Nu tror jag att det var en snok när jag har lärt mig. Men vad gör man? Vi kan säga så här för att vara lite roliga. Alltså, Kiki Danielsson brukar ge oss bra vibrationer. Men vi kan ge ormen dåliga vibrationer. Alltså, stampa kraftigt i marken, det är ju liksom inte så kul. De känner ju vibrationer på det sättet genom då hela sitt buksystem. Så att då drar de flesta. Nej, det gör de inte. Och snoken flyr ju på direkten. Huggormen är ju däremot lite revirbevakande. Då vet man att det är en sån här som ligger på ett ställe. Ja, då undviker man ju den platsen. Ja, precis. Måste man sen för något sätt flytta dem, vilket ju kan bli, jag menar om man har dem på en hustomt och man har barn och hundar som leker, då får man ta kontakt då med Länsstyrelsen till exempel, va? Och se till att man kan få hjälp, eller Svenska Herpetologiska Föreningen, så man kan få hjälp, och då måste man flytta dem långt bort här, långt bort, va? Därför är det så här, alltså, sommartid är de på ett ställe, vintertid kan de ringla iväg faktiskt ett par kilometer och så ner i sin favoritgrotta, och där ligger man alla sorter tillsammans, snokar till med ödlor och saker och ting. Mm. Om man inte vill ha dem i trädgården, då hade du några tips där, om man liksom inte ska göra det trevligt får man. Nej, inte trevligt. Då rensar du under, du håller rent och fint, du klipper gräset, stora nakna ytor som sagt. Mm. Och så sen ser du till att där det är snåligt och kanske stenpartier och sånt, det är ju gärna skogstomter de dyker upp på. Mm. Där ser man då till att man röjer lite med jämna mellanrum. Alltså. Men lärdomen känns ju ändå som att vi behöver inte vara rädda, och de kan till och med vara bra att ha i trädgården. För de äter ju sorkar och möss och saker och ting. Mm. Så de kan hålla rent, och då slipper du få in smågnagar i vintertid i sommarstugan. Det är inte så dumt. Ja, men blir man nu biten av en huggorm så är de ju giftiga. Det är ingenting du ska nonchalera. Utan ta kontakt med en vårdcentral. En del människor reagerar inte alls. Jag har en väninna som sagt var som ute på Adelsö blev biten av en orm. Mm. Hon sagt var, hon upptäckte knappt, hon fick ont, och så plötsligt upptäckte vi, ja men du har ju två bitmärken. Det var gift, alltså märkena efter huggormen. Mm. Men blir man biten, då ska man naturligtvis ta hjälp. Absolut. Och absolut inte det här skära och suga ut. Så inget cowboy man är. Inget sånt, utan vi hör av oss till sjukvården. Ja, absolut. Tack snälla Ove. Ska vi inte ta den där också? Vi bara visar den för säkerhets skull. Jättesnabbt då får du göra det. Ormslån, kopparödlan. Det är ju en ödla. Det är en benlös ödla och det är ingen orm. Och den ska man riktigt rädd om, för den är så fin att ha. Då har man tur i så fall om man har den. Då har man tur om man har den. Jättesött. Tack snälla Ove för att du kom hit och lärde oss allt vi behöver veta om ormar.